lilla Sonja. Ja. Tjenare Barbro. Hej. Vet du vem jag är? Ja, jag har sett dig. Och då vet att du vankas kalas. Ja, nej, kalas. Och jag tänkte börja med dig, Sonja. Brukar du ha tur i spel? Lite. Lite? Ja. Lite lagom sådär. Ja. Jag säger så här, Sonja. Varsågod och dra ett guldkuvert här. Och på det står det... 100 000 kronor! Det var nästan så kan få en kram. Oj. Tack snälla, Sonja. Men vet du vad det bästa av allt är? Det är ju faktiskt att du har två lotter. Jag vet inte om jag tål att ge den kram till. Jo då, det törs du. Nej, det är inte så. Och där står det 100 000! Och nu har det blivit dags att ta en titt hur det går för Putte som är ute och träffar glada resevinnare. Vi kalasar vidare under tiden. Har du någon aning om vem jag kan vara? Om du tjuvkikar där då? Okej. Okay. Ja. Och just idag vinner man 15 000 spänn per lott hos Ving. Du ska ut och resa. Grattis. Okej, tack. Ja. Nu ska vi överraska Cecilia. Hon jobbar där. Tjena, Cici. Gillar du att resa? Ja. Du ska ut och resa. Och idag vinner man 15 000 spänn per lott. Vart skulle den kunna gå då? Jag är ju jätteförtjust i Österrike alltså. Jag vet att nästa sommars resor, de är redan släppta. Ja, de menar det. Mm. Det gäller att boka. Ja, får man vara snabb. Jaha, vad sa du nu då? Det här var en chock alltså. Det här var en chock. Ja. Ja. Vad du lurar mig, tjurig. Sonja. Jag har ju en liten present till dig också. Nej, men ni är inte bråk. Nej, det är vi inte. Du har vunnit bilen, Sonja. En Volvo V60 D3 värd 341 000 kronor. Du måste kramas en gång till. Ja, det är klart. Absolut. Och nu har det blivit dags att besöka Folke. Han bor här inne. God dagens! God dag. Jag söker Folke, men det är väl inte du, va? Nej. Det är det inte. Han sitter där inne. Sitter han här inne? Jag är här för att du är en vinnare i postnumret. Och det betyder idag att man vinner 5 000 kronor per lott. Och jag tackar. Nu när jag ändå är här. Ett lite större kuvert. Varsågod och dra. Du är miljonär, Folke. Vart du resan är så bra. Är det bra? Är det bra, den jag?